Ja, då står vi här med Ingmar Stenmark på Idrottsgalan. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, du har en gång i tiden varit en duktig skidåkare. I och för sig, det kanske fortfarande är. Ja, det är inte så jättebra längre. Nej. Det är ju en galakväll ju. Vi ska hylla alla duktiga idrottare nu här. Är det något speciellt du vill hylla kväll? Ja, men Sara Sjöström tycker jag. Hon har gjort det fantastiskt och hon är värd alla priser hon kan få. Mm. Sen är det ju andra som har gjort det bra också. Johan Kristoffersson till exempel. Ja. Och Östersund fotboll tycker jag också är... komma från Norrland med de förutsättningarna och kunna vara så bra, så tycker jag är helt otroligt. Men, han, om man kom in på Östersund där, han tog över det 2011 tror jag, det är från 2. Och nu är det med Allsvenskan. Ja, det är bra gjort. Och om vi ser på skidåkning då, vad tycker du om det om gångna året? Ja, men de är ju bra. Och jag tror även att inför OS, det ser bra ut i slalom. Och samma i lagtävlingen har de stor chans. Och vad är ditt bästa minne nu då från gångna året då? Men det är ju Sara Sjöströms framgångar men kanske det allra största prestationen tycker jag Duplantis har gjort i stavhopp. Ja. Vad är han, 20 år eller sånt? Eller han är inte ens där. Jag hoppas så högt redan. Om vi bara tittar framåt då, om vi håller oss till skidåkningen. Hur tycker du det ser ut för svensk framtid? Jag har dålig koll på de här ungdomarna. Men svårt att säga. Sant. Det är ju ingen som är riktigt, som jag har sett riktigt, stjärna bland de yngre. Nej. Och som sagt, många priser som ska delas ut. Vi har ju bland annat Jerringpriset som är folkets röster. Många snackar om. Har du någon favorit där? Jag tror att Sara Sjöström vinner. Ja, men hon är ju definitivt en av favoriterna i alla fall. Ja. Men då får du en trevlig kväll, Ingmar. Tack så mycket. Tack.